Chris unika beteende när han dyker upp på Stockholms gator. Chris Vanilla sökt sig till Stockholm, något som inte är helt självklart för prinsessmaken. Så hände det plötsligt. Chris Vanilla fångas på Svensk Damtidnings exklusiva bilder mitt i Stockholms hjärta. Hit har han och familjen åkt för att fira jul, men det är faktiskt inte helt självklart för prinsessmaken att åka till vår huvudstad. Nej, tidigare har prinsessmaken varit öppen med sin något ambivalenta relation till platser som Stockholm. Varför, kan man fråga sig? Det finns faktiskt en helt logisk förklaring, som gör att det ändå inte är helt självklart för Chris att åka hit. Därför sticker Chris Vanilla i Stockholm ut. Trots att Chris är gift med en prinsessa föredrar han att flyga under radarn, och det lyckas han bra med. Ja, i Florida, långt ifrån det kungliga strålkastarljuset i Sverige, har han kunnat stötta Madeleine från sidlinjen. Något han berättade att han skulle göra redan från start. Det var ju därför han tackade nej till prinstiteln 2013. Min roll i sammanhanget väldigt enkel, jag finns med som stöd för min hustru. Det är en uppgift jag klarar av som herr Christopher O'Neill, sa han till magasinet King 2018. Men snart ska allt det här ändras. Nästa år, som nu bara är runt hörnet, är planen att prinsessfamiljen ska flytta till Sverige. Redan nu har Chris börjat synas allt mer i sin frus hemland. Till exempel var han med och firade kungens 50 år på tronen i september. Och om man kan sin Chris Vanilla vet man att det inte är självklart för honom att strossa runt på platser som Stockholm. Nej, han är en metropolitisk man som är van vid större städer och inte helt gillar uppmärksamheten som vår lilla huvudstad kommer med. Som han uttryckte det till King, det är obekvämt att inte ens kunna köpa läsk utan att någon börjar filma honom. Men uppenbarligen är det här en uppoffring som Chris är villig att göra. Det bekräftar de nya bilderna, men det är alltså ett val som sticker ut lite för prinsessmaken. Det gör prinsessfamiljen i Stockholm. Vad har då prinsessfamiljen gjort under sin tid i Sverige, utöver att fira jul? Jo, en hel del. Förra veckan tog prinsessbarnen emot julgranar på slottet med mormor Silvia och sina kungliga kusiner. Den 23 blev det istället stort galej på Drottningholm för drottning Silvia som fyllde 80. Punkt och tidigare på dagen fick vi även se underbara bilder från de yngsta i kungafamiljens firande med drottningen på kungliga slottet. Den 18 december var det även en hemlig fest för drottning Silvia på Hotell Diplomat i Stockholm där Madeleine ska ha närvarat, enligt Expressen.